Nu ska vi se. Hej! Hej, välkomna, tack för att ni kunde komma. I 9 säsonger har vi levererat innehåll på elitnivå till svenska folket. I över 500 avsnitt har vi funnits där i tv-sofforna på Kanal 5 klockan 22.00 måndag till torsdag, vecka efter vecka. Bidragit med genialitet, galna stunder och olidlig spänning. Men det räcker inte. Svenska folket vill ha mer, så det är dags nu att vi toppar lagen. Det är dags att kora mästarnas mästare, att få de mest älskade lagen att göra upp i säsongernas säsong. I höst avgörs allt i... Nu kanske kan. Vad ska jag tycka? Alla mot alla All Stars! Premiär måndag den 4 september 21.00, där vi startar den nya säsongen med ett dubbelavsnitt. Ja, det är alltså All-Stars-säsongen det här. Och den här presskonferensen vore ju ingenting om vi inte också presenterade några av lagen. Och vi börjar i den vackraste av ändar. Ja, eller hur? Ja. Förra årets vinnare och många säsongers vinnare, Erik Haag och Lotta Lundgren, är med oss, Fredrik. Ja. Men ni är med ju, ni vann ändå på håret senast, får man väl ändå säga. 3-4 poäng, va? Ja, jag minns bara... att vi vann. Den här säsongen kommer det vara lite hårdare, för det blir varje match helt enkelt mycket, mycket tuffare. Nästan varje match. Ja, Janne Josefsson är med också och Cecilia Fjord. Då kan vila om ni i samma grupp. Lotta, om du inte fick tävla med Erik, vem skulle du vilja tävla med då? Vem som helst i Sverige? Det vore kul med dig, tror jag. Ja, men det, jag tar det. Jag ska säga att det är ett dumt val ändå mellan oss två. Jag kan betydligt mer än Fredrik. Men, ja, men om vi också har en bra idur. Nej, jag förstår. Det är uppenbart att man skulle vara med Fredrik istället. Och du då, Erik, vem skulle du tävla med? Men då tar jag dig. Jag tar dig då. Men om du ska vara en kvinna, vem skulle du ta då? Alltså en kvinna. Men vi kan inte ha två gubbar som sitter i en bur. Du och jag kan inte sitta. Nej, vänta. Jag ska tänka ut. Det ska vara en kvinna. Då skulle jag vilja att det var... Pia Sundhage. Ja, men det hade ju varit väldigt... Trevligt. Jag tror att, vet du vad, det skulle vi nog kunna fixa. Mm. Säg det till Lotta nu. Inför nästa säsong. Ja. Har vi publiken här, eller publiken, journalisterna här? Finns det någon fråga som ni vill ställa till Erik och Lotta? Ja, men spekulationen är ju igång. Jag menar, jubileumssäsong och flera titlar tidigare. Och det här att det börjar spekuleras i att... Alltså, är ni lite mätta? Kanske till och med ofokuserade inför den här säsongen? Vad säger ni om det? Ja, men jag tycker det ligger mycket i det. Ja, det var tänkvärt, kloka ord. Nej, men alltså på riktigt, det känns svårt. Alltså man hoppas att man kommer tagga till. Ja. Så att man inte bara åker dit och tänker, nu hämtar vi... Ja, precis. Nu hämtar vi hem den här bucklan. Nej. Nej. Så får man inte tänka. Nej. Tom, du kan ställa en till fråga om du har. Ja, men alltså, vilka är de tuffaste konkurrenterna? Det är min ena fråga. Mm. Tuffaste konkurrent. Och sen, vilka är liksom det absoluta i den här jubileumssäsongen, bottenskrapet bland motståndarna? Men väldigt rädd för Jesper Röndahl. Är Josefin? Och är Hanna Hellqvist med? Ja, Hanna Hellqvist och Jonathan är med. Jesper och Josefin. Ja, Jonathan Unge tycker jag verkar jättebra också. Ni kommer inte undan någon. Och sen också, vad heter det, alltså Olof och Emma. Precis. Ja. Hur känner ni kring Jerka Johansson? Är ni rädd för honom? Oj. Väldigt rätt. Ja, och där. Men och vad gäller bottenskrap då? Vi vet inte riktigt. Men vi tror inte det var någon bottenskrap. Nej, det var så det. Såldes det in till oss. Ja. Att nu är de värsta blåbären bortsorterade. Så här är det. Vi har slängt in Janne Josefsson och Cecilia Frode för att det ska bli lite underhållning också. För vi misstänker att en sån här säsong, när det är All-Star-säsong, kommer alla ta det på så jävla stort allvar. Att det behövs lite Göteborgs publikfrieri också, helt enkelt. Ja, men med det kanske vi kan tacka Erik och Lotta. Tack för att ni ställde upp, så det är bara att skicka faktura nu då. Och sen så syns vi i höst här. Ni ligger jävligt bra. Folk är väldigt, ni är omtyckta enligt Kanal 5. Men ni är högt upp på listan över de mest omtyckta deltagarna. Det är en väldigt hemlig lista. Ja, det är en väldigt hemlig lista som också är skewad mot programledarna på Kanal 5. Så att säga. Så att så ser det ut. Men ni är högt upp, ska sägas. Trevligt att höra. Hälsa så gott. Man blir alltid glad när man hör. Folk kan inte få nog av er.
Vi ses snart. Hej då. Jag tänkte vi kunde gå igenom några av deltagarna som ska vara med här. Erik och Lotta, givetvis då. Det känns väldigt formell. Ja, men jag kände det här högtidligt. Var det fladdrigt det jag gjorde? Det gick åt det fladdriga hållet, ja. Så jag känner en liten korrigering, ja, av stämningen. Yes. Här har vi då två deltagarna. Det är då Bea Osma och Magnus Betnér. Ja. Är det viktigt för dig att säga Osma istället för Usma? Ja, men det är viktigt för henne. Ja, bra. Så ska det man vara. Jag. Favoriter, tycker jag. Är det så? Jag går igång så hårt på de två. Det är en uppåtgående kurva och... allmänbildade till 1000. Och viktigt, tävlingsvinnare. Ja. Vinnare. Sen har vi då Joar Bendjelloul, Annika Lantz, vunnit tidigare. Ja, briljanta. Jag är lite fixerad vid Annika. Måste ja, det är säga. Det verkligen, ja. Tycker att hon är Sveriges kanske mest briljanta människa på många sätt. Sen finns det ju folk som kanske, vet, diplomater och sådana där som medlar i krig. Och de är också briljanta. Mm. Men som underhållare så håller jag henne väldigt, väldigt högt. Mm. Joar har jag, ja, han är snygg. Mm, det är han verkligen. Min mamma, båda våra, din morsa, ja, också. Verkligen. Sen har vi då Ola Söderholm, Emma Knyckare i final förra året. Stöp på mållinjen. Så, tycker du, när jag ser bilden så blir jag så ledsen. Det var, de ledde ju med så många poäng. Ja. Det var krattat. Och så kommer det då en så kallad under pressure om Indien. Mm. Förlora en final på det sättet som de förlorar den. Förödande, ja. Sen tror jag kanske Emma måste bli lite mer olären, ska man säga, att en liksom behärskad vinnarskalle. Ja. Hon garvar lite för mycket åt saker ibland. Hon är från Göteborg. Ja, hon borde bli ännu mer vinnarskalle. Vi kan ta dem ännu längre. Jag går vidare. Sen har vi har ingenting att säga dem. De har vunnit. Ja, jag har ingenting att säga dem. Ingenting att säga dem. Du är besatt av Hanna Hellqvist. Ja. Men då är det stor underhållning, vi brukar säga det. Hanna är ju en... underhållare av internationellt snitt. Ja, ja. Och Jonathan är ju verkligen på gång, känns det som. Ja, det är jättemånga som läser hans krönikor. Ja, han är på gång. Sen har vi då Emma Molin och Markus Krunegård. Ja. Den här kemin har ju varit, tror jag, den har inte varit 100% emellan dem. Kanske inte. Emma har ju tävlat med flera. Veteran, underbar och skitduktig såklart. Hon har ju tävlat med, vilka har hon? Jerka. Jerka hon tävlar bland annat, ja. Och så nu då Marcus Krunegård, som är lite mörkare individen Jerka Johansson. Men är det inte så att hans gräns är nästan på gränsen för Kanal 5? Alltså den är nästan för mörk för Kanal 5, ja. Energin är för mörk, han känns för olycklig. Vi som känner Marcus, vi kan ju också medle att han är ganska olycklig. De gick ju då till final för några säsonger sedan. Gick det utslagsfråga mot Erik och Lotta? Torskade på målsnöret, ja. Det var ganska otroligt. Men alltså, det är naturligtvis så att Emma Molin i det här laget bär laget, så är det. Och hon har ju ljus energi, ja. Apropå ljus energi. Ja, det är märkligt det där. Ja. Vad är det för energi? Jag vet inte. Både ljus och mörk. Ja. Olof Lund, ja, jag vet inte. En dag kör han väl in i en bergvägg. Det är väl så, med flit. Tyvärr är det väl så. Ja, kanske. Ja. Jag tror att det här är, det kanske är två, alla mot alla, två mest utarbetade deltagare. Sen har vi då Jesper Röndahl och Josefin Jonsson. Apropå människor du inte gillade tidigare. De här vann ju en säsong. De är ju skitduktiga. Men det finns ju någonting... alltså, en anledning till att de är liksom kanske lite svårare... att så här, ha en jättestark åsikt om mig, för varken Jesper eller Josefin skulle ju liksom göra någonting galet eller explodera, känns det som. De är klassens ljus. De är klassens ljus, men de är livsfarliga, är de. Verkligen. Jag tror att alla lag hatar att förlora mot dem av någon anledning. Säkerligen. Så är det. Sen har vi Gert Wingren och Linnea Henriksson. Nu händer det något med dig. Nej, men två sårbara individer, det bästa som finns. Folk... Är det så att de har kvarat in lite på personlighet? För de har ju inte varit i slutspel ens. Ja, det får stå för dig. Ja, men då kan jag väl säga det då. Att vissa lag kvalar in på personlighet. Vi ska återkomma till det. Ytterligare ett exempel på det. Men de här är ju med för att de kan vara på uppåtgående och är extremt omtyckta. Och sen har vi Erik Blix och Jennifer Kutjukaslan. Jennifer är ju... Fan vad jag fattade tycke för henne förra säsongen, måste jag säga. Jennifer är på ett bra sätt. Hon är en dåre, är hon. Vinnarskalle. Ja, men vinnarskalle på ett sätt sådär, som att, så att det blir kul. Det är det som krävs. Erik är underbar också, men just i det här laget måste jag säga att den stora stjärnglansen, den bjuder Jennifer på. Jag hoppas att de vinner. Det är dina favoriter. Ja, men jag vet inte heller om Jennifer skulle gå liksom final och förlora. Jag vet inte. Vi måste ta ut en försäkring. Det kan vi då göra. Så att det inte blir stämda av hennes familj. Och slutligen då. Ja, vad ska man säga? Ja, vad ska man säga? De hör ju hemma här. Det är ju så. Det här har ni slag på sig, ja, så är det bara. Men vad kul det kommer att bli. Ja, och det är ju något intressant hur Jan Josefsson har liksom på något sätt... vandrat. Ja, men också helt liksom... relanserat sig själv som en helt annan människa med den här serien. Mm. Och Cecilia, hon är en av Sveriges mest skruvade människor. Mm. Och... förtjänar den här scenen, för hon brukar säga ibland till oss, måste man svara på frågor, man kan väl bara ha ett samtal. Inte i frågor. Ringa väl in där lite grann. Men det man vet med det här laget, att det kommer bjudas på kanske 20 ögonblick som man inte kunde förutspå. Så är det. Just det, frågor om det kanske. Titta, Tobek från
Aftonbladet. Tack. Alltså slagpåse. Är det verkligen schysst att ta in ett lag som kanske mest är med för att tittarna ska hånskratta åt dem? Nej, det är inte schysst. Nej, det kan jag hålla med om. Jag kan tillstå det. Men de tål ju det här. Ja. De själv hade de, låt oss säga att båda hade haft en god man. Och att de inte hade varit liksom... kapabla att själva ta in att de är slagpåsar. Då hade det varit fruktansvärt. Men de... Jag tror Janne Josefsson njuter, om jag ska vara helt ärlig. Han är så lycklig över att vara slagpåsar, ja, känns det som. Men det här med stjärnor, alltså inom sporten, vi har sett många exempel, vi har sett LA Galaxy, vi har sett Galacticos Real Madrid, det blir för stjärntätt. Riskerar liksom inte att bli ett jippo alltihop här nu när ni har alla stjärnor på plats? Vet du vad, jag kan köpa den frågan och jag respekterar den, jag hör dig. Dryg du låter. Nej, men jag känner, du tar upp exempel på när alla stjärnor är i samma lag. Det här är ju då stjärnor som möter varandra, det är någonting annat ändå. Jag tycker, den där frågan hade du inte riktigt tänkt igenom. Men okej, vi vänder på det. Hur skulle ni själva klara er? Hur skulle ni klara er om ni var med i Frågesporten? Någon annan blir programledare? Jag tror vi skulle vara med i All-Star-säsongen. Kanske. Vi skulle absolut inte vara med och slåss om totalvinsten. Då hade jag behövt, någon som var på min nivå i buren, så att säga. Ja, men jag tillstår det. Att jag tittar ner i manusen. Jag läser frågorna. Jag tänker, det här kommer ingen att kunna... Hur ska folk veta vad intersektionalitet är? Och så kan båda lagen. Jag förstår ingenting. Jag golvas kväll efter kväll. Jag hade inte gått till slutspel. Men jag skulle också säga, apropå det, lite intressant med sluta på topp. Så här, jag vill ändå understryka att vi tycker det här är så jävla roligt. Så länge vi får hålla på, så orkar jag inte ens tänka på slut. På topp. Och jag vet inte, det känns också lite fåfängt att prata om att man är på topp. Jag vet liksom inte ens vad vi är med det här. Har ni Sveriges största, roligaste frågesport? Men så här är det. Jag ser mig omkring. Kanal 5 köper in Jeopardy. Nu går det på vår kanal. Är det lite sömnigt att de gjorde det? Nej, men det är väl ett format. Kul för, större än en femteklassare, ja, är väl nu bättre. Ja. Det är också ett format. Jo. På spåret tuffa på, gör 13 program per år. Vi gör 100. Glöm inte På spåret. De gör 13 program per år. Redaktionen jobbar året runt. Vi gör 128 program per år. Varje kväll är vi roligare än På spåret. Varje kväll. Och det kan jag stå för. Inget problem. Nej, det är dags att lägga ner På spåret. Jag måste verkligen säga det. Nej, men det är det något. Så här är det. Är det något som ska läggas ner? Så är det På spåret. Så är det På spåret. Punkt slut. Ja. De vet det själva. Ja. Men jag antar att det finns väl någon jävla lag som gör att På spåret... Ja, det måste till två riksdagsval och en grundlagsändring. För att få bort det. Om ni får välja någon av alla de tävlande och sitta i buren med själva. Oj. Vem skulle ni välja då? Jag skulle ta Jennifer, tror jag. Eller Kutchikastlan, ja. Eller Hanna. Och varför? För att ni skulle vinna eller för att ni skulle... Nej, men det är människor jag är nyfiken på och fascinerad av och jag tror jag skulle ha kul med, så att säga. Alltså, alla de, kvinnorna är fan, många av dem, det är mer än de roliga. Annika, jag älskar att sitta med henne också. Det är tveklart, jag vet inte om de skulle sitta med mig. Det är en förutsättning. Men där har Annika, Hanna, Jennifer, absolut, Linnea. Ja, det är otroligt. Man, Gert Wingård kanske. Ja. Men det hade ju bara för att det skulle vara trevligt. Skulle jag vilja vinna, då är det alltså med Jerka Johansson. Vad var det för hånskratt? Vad var det? Det var kul. Det var kul. Ja, men nu kanske det är läge att ta upp två deltagare som förra säsongen gjorde succé. En veteran och en ny i gamet. Och de fann varandra och gick hela vägen till kvartsfinal. Välkomna upp Tom Sjöstedt och Jerka Johansson. Ja, men goda. Kul att ha er här. Ja, verkligen. Ja, det var... Oj, vad det smattrar när ni kommer upp. Mm. Ja, ni brukar göra det. Som sig bör. Mm. Ja. Hörrni, vad kul. Ni gick ju för fan till kvartsfinalen då förra året. Ja, verkligen. Och den borde ha vunnit. Tycker ni? Inte. Vilka mötte ni nu igen? Det var... Erik Hag och Lotta Lundgren. Vad blev siffrorna egentligen? Ja, men jävligt jämnt ett tag, alltså. Ja. Alltså, när vi började i alla fall var det ju stod i 0-0. Många tittare reagerar ju på att vi hade släpat in två kister i studion som transportmedel hem för er. Så att vi tog ut lite resultat. Det är folk arga över det. Ja, vissa. Hur tog ni det? Nej, men jag tror det var till Erik och Lotta faktiskt. Det jävla åker de. Ja, det åker de. All världens väg. Ja. Hur känns det nu? Det blir ju tuffare motstånd nu, det fattar ni ju. Mm. Men tror ni, kan ni nå slutspel? Ja. Mm. Ja, absolut. Alltså, Tom är varm i kläderna. Mm. Han har pluggat på inför den här säsongen. Också. Han har pluggat flaggor. Idag mässade han mig och sa att han har pluggat alla huvudstäder i Balkan. Oj, vad kul. Ja. Har du, vad heter Montenegros huvudstad? Podgorica. Mm. Ser du? Ja. Jag hör det själva. Kosovo, det är Pristina. Ja, och Slovenien. Jag Ljubljana. Ja, det är Barkos till noll, fan mig alltså. Makedonien. Vad sa du?
Alltså, nej, McEnroe, det är Skopje, precis. Ja. Jäkla tindra mot honom. Om du kunde vara så här bra i turen. Vi tycker också om varandra väldigt mycket. Är det någon som har frågor till det här, i den här jubliga duon? Eller kommer det, Micke? Mm. Jag undrar vad det är för hållhaka Filip och Fredrik har på er som gör att ni ställer upp igen. Nej, jag kan inte få uttag. Ja, nej, men det finns inga hållhakar överhuvudtaget. Det finns en bra faktura man kan skicka. Men kan inte jag säga så här, jag kan lägga till bara att de tycker också att det är väldigt, väldigt kul med att hänga med oss då en hel dag. Ja. Vilka frågor vill ni absolut inte ha då? Ja, men de flesta frågorna vill vi absolut inte ha i taget. Så men inte mycket alls. Gärna, men du, film, ja, men vi vill fan ta någonting. Film och sport och mat. Ja. Tycker ni att det är problematiskt att ni nu är fyra män som sitter där uppe och inte några kvinnor? Ja, nu... Apropå det, vi ska ta två deltagare till här. Kristin Meltzer och Peter Magnusson! Det vill jag säga direkt. Det är inte så att vi tycker att det räcker med en kvinna här uppe på scen. Verkligen inte. Det är bra att du får rätta till den skeva könsfördelningen. Nej, verkligen inte. Men kul att ha er här nu igen. Fredrik, du sitter närmast dem. Ja, verkligen. Så tycker du ställer frågorna. Ni har vilat några säsonger. Ja. Har ni, tror ni med åren blivit smartare och kanske mer avspända inför det här? Eller är den hispighet vi ibland förknippar med er intakt? Alltså, frågan är, eller det är ett konstaterande att vi är hispiga. Ja, men det är ni, det är vi också. Ja. Det är vi många som är. Ja. Men ibland så kändes det som de tidigare säsongerna att hispigheten kanske kom i vägen för rätt svar ibland. Mm. Men också en väg till att också hitta rätta svaret, tror jag. För att vi liksom tar det... Det får ta några sådär omgångar. Några jordsnurr. Ja, men sen är vi också diagnostiserade sen sist. Så hispigheten kan ha lagt sig lite grann. Vänta nu, fram med blocken här. Vad har ni fått? Vad har ni? Under förra perioden så var vi under utredning, kan jag säga. Okay. Och nu har utredningen presenterat. Men mår ni bra då? Så nu mår vi ju... Alltså jag skulle nog säga att jag mådde lite bättre då. Men medicinen hjälper, det hjälper inte mig någonting. Jag är så glad att det är Peter jag har i buren bredvid mig. För att jag vet var han håller på och åker någonstans här. Nej, men det där, alltså man kan varandras lite så. Ja, men så är det, och man kan lita på varandra. Ja. Och det är liksom absolut inget ont om Karin Lazarov som jag också har suttit med. Just det, underbar kvinna. Men det är svårare när man inte känner varandra. Förstår verkligen det. Men när ni inte är i tävling under säsong som det är nu med det här, då umgås ni ändå en gång i månaden. Det är lite olika när vi har det gör ni inte. Nej, men vi umgås. Vi har full koll och vi pratar mycket. Men det gör vi. Ja, det gör vi. Och när man har jobbat och så här, då kanske man umgås lite mindre. Ja, för då umgås vi ju konstant. Ja, det gör vi. Då kan vi känna till det. Är det någon frågor där? Vi ska se. Nu kommer det Tobias. Du får gärna utveckla kanske. Jag förstår att vi pratar mer om diagnoserna kanske. Nej, jag tänkte ta den här frågan, Kristin och Peter. Ja. Ni är ju faktiskt, när man gjort undersökningar så är ju ni det populäraste paret av de som... Var har du, vilken undersökning är det? Vi har både Discovery och vi har gjort massa tester och ställt frågor på aftonbladet.se såklart. Kunde ni använda det i liksom förhandlingen om att ställa upp igen? Eller? Nej, men alltså, det här skulle vi ha vetat innan. Ja. Tack att du säger nu, men det är lite för sent. Ja, lite. Det är påkritat och klart. Ja. Jag ska säga att vi som jobbar mot Kanal 5 har länge sneglat mot de här två, är naturligtvis avundsjuk. De är så att säga väl populära som det är. Kanal 5. Vad sa du, Tobbe? Jag sa att de är populära, ni är populära än Filip och Fredrik också, såklart. Ja. Varför tror ni att just ni är så omtyckta av tittarna? Men jag kan säga, för jag kan känna, det är lite av ett självskadebeteende att vara med här också, och jag kan ibland känna mig lite som en slagpåse för att Filip framförallt då, som jag har, men det blev någon slags carte blanche som man får hoppa hur mycket som helst på mig i egenskap av min identitet och att jag tar det med sån glädje. Ja. Nu ska du veta att i själva verket så mår jag skitdåligt och jag tar det inte så bra som det kan verka, men jag har ingen integritet och jag lutar mig mot Kristin, jag mår dåligt. Mm. Och du Jag uppfattar att vi tycker om varandra, du och jag ändå. Du uppfattar det som att vi ändå har en ganska bra relation. Ja, men det skulle jag väl säga att vi har. Ja. Alltså, det här är en tveeggat svärd. Jag tycker, men det, så länge man inte blir mutad när man ska hämnas. Nej, det har du aldrig blivit. Du har skämtat om oss också. Ja, vars, men det var ju 20 år sedan. Men du är en trooper, så är det. Det blir vissa människor som ibland blir de... som man vänder sig mot. En annan slagpåse sitter ju här borta. Du riktar mycket arsenal mot honom också. Mm. Mot Jerka? Du då? Nej, men du är ju the bad cop. Det är du. Kristin, vilka frågor hoppas du verkligen att ni ska få så att ni kan slå det andra laget?
Jag säger sport. Mm. Men jag tycker också om och hoppas och tror. Jag tror att det kommer, om det skulle trilla över åt vårt håll, vilket vi inte vet, så tror jag att det kan vara mycket populärkultur. Där kommer vi kunna ta dem. Tom och Jerka? Jag hoppas att vi kommer få mycket frågor om utrikespolitik. där vinner vi. Mycket Mellanöstern. Ja, det är klart. Mellanöstern är... Förlåt att jag skrattar. Nej, men jag har briljerat mycket när det gäller utrikespolitik och det hoppas jag får göra ikväll igen. Fan vad härligt. Redan nu är det jättekul att umgås med er. Mm. Ja. Ni kommer mötas vad det lider. Får bara säga, vilka tror ni vinner den här säsongen? Vi börjar här. Jag tror på Erik och Lotta. Det är ett tråkigt val, men så ser det ut. Joar, va? Joar! Joar och Annika Lantz. Ja. De vinner. Joar är av oslagbart, tror jag. Mm. Och Annika Lantz. Och Annika Lantz. Så här vill jag säga då. Lycka till. Tack. Lycka till. Tack. Vi är tacksamma för alla människor som ställer upp i det här programmet. Det ska vi väl ändå säga. Sannoligen. Det är fan... Man, Rottarsupen. Ja, som vi brukar säga. Man någonstans... Man liksom utsätter sig för chansen att liksom bli offentligt arkiviserad. Ja, det är lite av den känslan. Ja. Så vi ska vara tacksamma mot de här människorna. Det handlar inte bara om bra fakturor. Nej. Vi är tacksamma att ni är här och lycka till i den här säsongen. Fakturerar ni? Nej, jag vet inte vad man pratar om. Ja. Lycka till på alla dagen. Lycka till. Vi har sparat det bästa till sist. Enda deltagarna som har varit med i alla säsonger. En vattendelare för många. Och en person som har skrivit om boken för medverkande i Frågesport. Olof Lund! Ja. Det är inte så ofta du får sitta den här sidan. Nej, det är sällan. Man behöver ju sällan svara på frågor. Ja. Det finns ju ingenting som gör mig lyckligare än när jag lyckas provocera Olof så han blir arg på riktigt. Det har jag lyckats med några gånger. Nej, det har du inte. Det handlar ju mer om en inre ilska. Och det här förstår Fredrik också. Du har inte den reflektionsförmågan, Filip. Du är begränsad som människa. Det måste vi vara ärliga. Och, så att det är mig själv. Jag är arg på mig själv. Jag tycker vi kan öppna upp till våra... Är det någon som har några frågor till Olof här? Kan du förstå om kollegor blir besvikna på dig? Ja, jag kan förstå när jag tappar huvudet och blir arg på Jerka Johansson. Då fattar jag att det svajar. Men sen märker jag att jag ändå hämtar in det. För att jag står ju upp för någon slags journalistik ändå. Och det är viktigt att vara på plats. Precis som man är i Katar så är man i en frågebur. Vad har du haft för nytta, Olof, av din medverkan i Alla mot alla? Det är väl att jag har fått folk uppskattar någon som visar upp en dålig förlorarattityd i tv. Jag tror folk gillar det, för de flesta är dåliga förlorare. Då kan de liksom projicera det. Så att jag träffar alla möjliga åldrar, måste jag säga, som gillar Alla mot alla. Och så tycker de att han är en lille där i studion. Han är så taskig mot dig. Och så. Mycket, de nämner aldrig Fredrik, men den lille där, han är alltid så taskig mot dig. Hur ställer du dig till producenten Emil Perssons påstående att han har skapat dig med via Alla mot alla och berömt? Ja, har han sagt det? Ja, Emil Persson säger ofta att han har skapat mig och... Ja, det kan man ju bara garva åt. Jag tycker jag har gjort någonting själv. Det är ju det jag lutar mig mot. Ja, bra. Jävlar vilka kvällar vi ska ha i höst. Ja, vilken höst det blir, hörni. All-Star-säsong, alltså den 10:e säsongen. När har programmet premiär? Det har premiär den 4 september, 21:00, extra tidigt. Det blir ett dubbelt så långt avsnitt med massa godis som då launchar hela den här enorma säsongen som blir den största någonsin. Ta det med er. Tack så mycket för att ni kom. Ja, det finns lite... Olof Lund sitter gärna kvar här själv om ni vill ställa en riktigt hård fråga. Tack så mycket. Ha då, tack.